Jag kan berätta för dig att den det går mellan fyra ackord. Okay. Ena är en D7a. Det kan också vara lite lim så om man vill. Och G-moll. Eller G-moll 9. Ett S. Dur. Ja, dur. Vad vill du först? Får göra vad du vill. Och ett C-moll 6. Som kan vara också C-moll 6 och 7. Vad heter det då när det är både och? Det är ett Bowie-ackord. Det här är egentligen en teknolåt ifrån Bowies 90-tal. Den heter I'm Deranged. Alltså du vet. Ja, men absolut. Jag är nyfiken och helt frågad. Jag är också rätt nyfiken. Ja, vilken ton har den börjat på? Olé! Funny how secrets travel. I'd start to believe if I were to bleed. Thin skies, the man chains his hands held high. Cruise me, babe, cruise me blonde. A blonde belief beyond, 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 beyond. No return, no return. I'm deranged. My love, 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 love. I'm deranged, down, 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 down. So cruise me, baby, cruise me, baby, cruise me. And the rain sets in. It's the angel man. I'm deranged. Cruise me, baby.
gjorde han väl bra, va? Så aningslös, men ändå så söt. Du sitter i tangenterna, jag är helt oinblandad. Tack ska du ha. Tack.